Man får inte leka med andras liv på det här sättet. När de har kommit så långt nedanför hotellet att det inte finns en människa inom synhåll har vreden byggts upp mer och mer inom honom. För en sekund tystnar allt omkring dem. Och det är som om de bäddas in i fetvadd. Det går inte att se var marken börjar och himlen tar vid. Allt är bara vitt. Men själv ser han plötsligt rött.